Välkomna tillbaka. Vad fint att ha er alla med här igen när vi fortsätter fram med vår bibelstudie om eukaristin. Där vi upptäcker mässan i både gamla och nya testamentet som jag hoppas att du kan se nu vid det här laget. Vi kommer verkligen kolla noga på de här gamla testamentliga prefigurationerna och i linje med det i den här bibelstudien, bibelstudie avsnitt 4, så ska vi fortsätta vår resa i Exodus, alltså den andra Moseboken. Och det här kommer vara en av mina favorits bibelstudier under hela den här serien. Så det här kommer vara ett helt fantastiskt avsnitt. Alla är fantastiska, men det här är fantastiskt på ett extra sätt tycker jag. Vi kommer verkligen kolla noga på de här gamla testamentliga prefigurationerna. Och i linje med det i den här bibelstudien, bibelstudie avsnitt 4, så ska vi fortsätta vår resa i Exodus, alltså den andra Moseboken. Om du har läst de gamla skrifterna från de forntida kyrkofäderna eller andra andliga skribenter i den katolska traditionen, så har du sett att andra Moseboken, Exodus, alltid var förstådd som en sorts mall för det andliga livet. Att de såg händelserna och undren från uttåget ur Egypten som tecken och prefigurationer för vad Gud till slut skulle åstadkomma i Kristus. Så i det här bibelstudiet så vill vi titta på två till av dessa händelser. Två tecken till som hade sin betydelse i sin ursprungliga historiska kontext i Exodus, men som också pekade framåt mot Kristus och sen också ultimat sett framåt till eukaristin. Och de två sakerna vi ska titta på är nummer ett, mannat från himlen. Miraklet med mannat från himlen i Exodus kapitel 16. Och sen nummer två så ska vi bläddra till, och jag ska försöka göra detta så kortfattat som jag kan, för det är så otroligt fascinerande. Så jag ska försöka att inte dra iväg allt för mycket. Den andra saken vi ska prata om är alltså nummer två, miraklet vid klippan. I andra Moseboken, eller Exodus kapitel 17, och fjärde Moseboken kapitel 20. Dessa två mystiska provisioner av mat och dryck som ges av Gud, som ges till folket Israel medan de vandrar i öknen på väg till det förlovade landet. Och det jag vill föreslå för er när vi läser om dessa två händelser i andra Moseboken, säger Exodus och andra Moseboken, så menar jag samma sak. Så det jag vill föreslå för er när vi läser om dessa två händelser i andra Moseboken, i ljuset av Kristus och i ljuset av mässan, är att det är två av de mest kraftiga, starka prefigurationerna på vad Jesus ska komma att göra i eukaristin. Och också två kraftiga anledningar till varför vi som katoliker, som går tillbaka till de första kristna och till apostlarna, behandlar och tror att eukaristin inte bara är en symbol eller bara en viktig åminnelse, utan att det är ett vadå? Mirakel. Okej. Mirakulöst. Det är inte bara naturligt utan övernaturligt. Det himmelska brödet. Övernaturlig törst och övernaturlig dryck som tillfredsställer vår törst för evigt liv. Så det kommer att vara vårt mål i det här avsnittet. Så för att kunna göra det så behöver vi öppna andra Moseboken och hoppa fram några kapitel från vart vi var förra gången till andra Moseboken kapitel 16, vilket är historien om det mirakulösa mannat från himlen. Och återigen, dessa historier är väldigt familjära, men vi ska gå igenom dem igen för att försöka packa upp dem vers till vers, rad för rad, och leta efter paralleller till det nya testamentet. Så
I Exodus kapitel 16 hamnar vi mitt i historien för det israeliska folket precis efter att de har korsat det röda havet. Exodus 15 var den historien som ni alla känner till så väl, när farao förföljer israeliterna ända fram till stranden vid röda havet. Och då Moses delar det röda havet och de 12 stammarna passerar igenom på torrt land mellan vattnet, och vattnet kommer sedan tillbaka och dränker egyptierna som förföljde dem. Så detta är Exodus kapitel 15. Gud utför denna fantastiska befrielsehandling för sitt folk. Och sen i Exodus 16, nästa kapitel, de nästa verserna, vad börjar då folket att göra? Klaga. Eller hur? Att klaga. Och vilken tur att vi inte är som dem, eller hur? Gud agerar i våra liv, har han utför något mirakel eller ger oss någon nåd. Och inte långt efter att det har hänt så glider vi lätt tillbaka till vårt gamla sätt att vara igen. Att klaga över våra omständigheter, situationer, lidanden och problem. Så vi borde ganska enkelt kunna se oss själva i israeliterna här ändå. Och i detta ögonblicket så hade Gud i sin vrede kunde ha sagt något i stil med bara, nej, jag orkar inte det här längre, jag struntar i dem. Men istället så svarar han på deras klagan genom att utföra ett mirakel. Och så här står det i Exodus 16 om miraklet, vers 1-3. Israels menighet bröt upp från Elim och kom till Sinai-öknen mellan Elim och Sinai. På 15:e dagen i andra månaden sedan de hade lämnat Egypten. Hela menigheten klagade alltså, eller hur? Mot Mose och Aaron i öknen och sade: om vi ändå hade fått dö för Herrens hand i Egypten, där vi satt vid köttgrytorna och där brödet räckte till oss. Ni har fört oss hit ut i öknen för att alla vi som är samlade här ska svälta ihjäl. Slut. Okej, så vi pausar där för en stund. Lägg märke till något intressant. För det första, vad är det de längtar efter? Vad är det som de saknar från Egypten som de tänker tillbaka på? Köttgrytorna i Egypten. Maten i Egypten, eller hur? Så det är intressant att lägga märke till här att man kan säga på sätt och vis att Gud har tagit Israel ur Egypten rent geografiskt, men han har ännu inte tagit Egypten ur israeliternas hjärtan. De längtar fortfarande efter njutningen av den goda maten som de åt när de var i Egypten. På sätt och vis så säger de att vi må ha haft piskor på våra ryggar, men åtminstone så hade vi mat i magen. Nu är vi ute i den här torra, dammiga och döda öknen och vi är hungriga. Vilket för övrigt, de tog ju med sig all sitt boskap och kor. Varför gjorde de inte bara några hamburgare, kan man ju tänka. Och vissa forskare har faktiskt undrat över det här, och att de kanske var tveksamma att döda korna, för att korna dyrkades som gudar i Egypten. Med andra ord så har de fortfarande avgudadyrkan kvar i sina hjärtan också. Så de är till och med onödigt hungriga. Hur som helst, i vers 4 så svarar Herren till Moses, vers 4-7. Då sa det Herren till Mose: jag ska låta det regna mat till er från himlen, så att folket varje dag kan gå ut och samla så mycket de behöver. Då kan jag sätta dem på prov och se om de rättar sig efter mina anvisningar eller inte. När de tillreder vad de hämtat hem på 6:e dagen kommer det att vara dubbelt så mycket som de samlar in de andra dagarna. Mose och Aaron sa då till israeliterna: ikväll ska ni förstå att det är Herren som har fört er ut ur Egypten, och imorgon ska ni få se Herrens härlighet. Han hör ert knot, och där har vi det igen, klagar. Han hör ert knot mot honom, för det är inte mot oss ni knotar, vi är ju ingenting. Och Mose fortsatte: ikväll ger Herren er kött att äta och imorgon så mycket bröd ni behöver. Herren hör nu hur ni knotar mot honom. Vi är ingenting. Det är inte mot oss ni knotar, utan mot Herren.
Och vi pausar där. Lägg märke till något annat intressant här också, angående de här verserna. Ibland så tenderar vi att glömma bort att i Exodus 16 att mannat är ett dubbelmirakel. På morgonen så får de bröd från himlen, men på kvällen så får de kött från himlen. Så bröd från himlen och kött från himlen. Bröd från himlen och kött från himlen. Fascinerande, eller hur? Vad kan det här uppenbarligen peka framåt emot? Återigen, det är ännu ett förebådande, en prefiguration för brödet och köttet av Kristus i eukaristin. Men nu går jag fort fram, för nu så tillfredsställer han bara deras kroppsliga behov, eller hur? De vill äta, så han kommer att ge dem bröd. Han kommer att ge dem kött. Så om vi hoppar ner till vers 13 i Exodus 16 så står det så här. Den kvällen kom det vaktlar i sådan mängd att det täckte hela lägret. Och på morgonen låg det dagg runt omkring lägret. När daggen hade torkat låg det ute i öknen något tunt och frasigt, tunt som rimfrost på marken. Och när israeliterna såg det frågade de varandra, vad är det här? Mahu. Vad är det för något? Manhu. På hebreiska, eller hur? Manhu. Så hebreiskan har en liten ordlek där. Manna är vad de kommer att kalla det, vilket kommer från manhu, när de frågar vad är det för något? Vad är detta för bröd? Okej, manhu betyder vad är detta för något? Vilket också uppenbarligen visar att det är utöver det vanliga. De känner inte igen det. De har aldrig sett något liknande förut. Ibland föreslår vissa forskare att det var någon form av naturlig substans, som till exempel ett visst sekret som utsöndras av vissa insekter som bor i Sinaiöknen, eller från vissa växter som tamariskväxten. Och de teorierna kastas runt. Men lägg märke till här i kontext, så är Exodus-boken ganska tydlig att de har ingen aning om vad det är för något. Manhu. Till och med Moses, som har spenderat cirka 40 år som herde i öknen, vet inte. Så detta är övernaturligt, och för övrigt det är frågan som fortfarande ekar genom århundradena. Vad är det för något? Vad är detta för bröd? Och det är frågan som du som lyssnar måste svara på. Man who? Vad är det för något? Så de frågade varandra, vad är det här? Eftersom de inte visste vad det var. Moses sa till dem, det är den mat som Herren ger er att äta. Och Herren har gett denna befallning. Samla så mycket av det som var och en behöver. Ett omermått. Ett omermått är ungefär en liter. Per person för samtliga. Varje husfar ska hämta till dem han har i sitt tält. Israeliterna gjorde så, och några samlade mer, andra mindre. När de sedan mätte upp hade de som samlat mer inte fått för mycket, och de som samlat mindre inte för litet. Alla hade fått vad de behövde. Moses sa det till dem, ingen får lämna kvar något av detta till imorgon. Men somliga lydde inte Mose, utan sparade av det till nästa morgon. Då var det fullt av mask och luktade illa, och Mose blev ont på dem. Varje morgon samlade var en så mycket som behövdes. I solvärmen smälte det bort. Så återigen, lägg märke till här att i andra Moseboken självt är detta en vanlig substans? Nej, för det står att de som samlade ihop mindre än en liter eller ett omermått fick ändå trots allt ett omermått. Och de som hade samlat mer fick också ändå bara ett omermått. Så alla tog emot samma mängd av mannat. Gud förser sitt folk perfekt. Inte bara vad de vill ha, men exakt vad de behöver. Så återigen, i den judiska traditionen så är mannat mirakulöst bröd från himmelen, och det kommer att vara kritiskt för vår bibelstudie. Så om du har några tvivel om det, så har vi i vers 22. När de samlade mat på sjätte dagen fick de dubbelt så mycket.
två omen mot var, och alla hövdingarna i menigheten kom och talade om detta för Mose. Han svarade dem: det är som Herren har sagt, imorgon är det sabbatsvila, en sabbat helgad åt Herren. Baka nu vad ni vill baka och koka vad ni vill koka. Allt som blir över ska ni spara till imorgon. Då sparade man det till nästa morgon som Moses hade befallt. Och nu fick det ingen dålig lukt och det gick inte mask i det. Och Moses sa det: ät det idag. För idag är vad då? Idag är det här en sabbat. Idag hittar ni ingenting på marken. Så vilken dag i veckan är det? Lördag, inte söndag. Kristna kan ofta tro att söndag är sabbaten. Lördagen är sabbat. Så på fredag så måste de gå ut och samla ihop dubbelt så mycket, två omer mått, för att de ska vila på sabbatsdagen. Och Gud kommer att förse dem även i deras vila. Vilket också för övrigt är ännu ett problem för de här dokumentärerna som försöker förklara allting enbart genom naturliga medel i Andra Moseboken. Var det enbart sekretet från någon insekt eller något i den stilen, så skulle du fortfarande behöva ett mirakel för att insekterna också hedrade sabbaten genom att inte utsöndra sin sekret på sabbatsdagen. Så återigen, författaren till Andra Moseboken förutsätter att du förstår att detta är vad då? Övernaturligt, det är extraordinärt. Det är en mirakulös försörjning från Herren för hans folk i öknen. Så sedan då i vers 24, då sparade man det till nästa morgon som Moses hade befallt, och nu fick det ingen dålig lukt och det gick inte mask i det. Och Moses sa det: ät det idag. Idag är det här en sabbat. Idag hittar ni ingenting på marken. 6 dagar kan ni samla det, men den 7:e dagen är det sabbat. Då finns där ingenting. Ändå gick några bland folket ut den 7:e dagen för att samla. Och varför då? För att de tvivlade och inte trodde. Så de tror honom inte och de har ingen tro. Och när de ger sig ut så fann de ingenting. Då sa det Herren till Mose: hur länge ska ni vägra att hålla mina bud och befallningar? Tänk på att det är Herren som har gett er sabbaten. Därför ger han er den 6:e dagen mat för 2 dagar. Alla ska hålla sig i stillhet och ingen får gå hemifrån på den 7:e dagen. Sedan höll folket sabbatsvila den 7:e dagen. Så vi ser här återigen att detta mirakulösa bröd från himlen är något som kommer ifrån Gud, eller hur? Och han försöker att få folket att lita på honom, att lita på att han kommer förse dem med vad de behöver. Och jag vet inte hur det är med er, men ju äldre jag blir så är detta en av de svåraste sakerna att lära sig, eller hur? Att lita på Gud, att han verkligen kommer att förse vad vi behöver. Att inte allt ligger på mig och mina ansträngningar. Faktum är att det hänger inte på mig eller mina ansträngningar alls, eftersom han är den som verkligen är den som bestämmer. Och ju äldre jag blir, desto mer inser jag också att jag har ingen kontroll alls över vad som händer i mitt liv. Och det är det som Gud försöker lära dem, att lita på honom, att vila i honom på sabbaten. Och att han kommer att ge dem vad de behöver. Han kommer att ge dem det brödet de behöver för att upprätthålla dem i vildmarken, i öknen. Och vissa litar inte på Gud, de ger sig ut ändå och finner trots allt att Gud menade vad han sa. Och de finner att det inte finns något bröd där ute den dagen. Herren försedde dem med bröd dagen innan. Så nu, de sista avslutande verserna i kapitel 16 avslöjar ett par element till av mannat som är intressanta. Och det står i vers 31 att israeliterna kallade brödet för manna eller manna. Och jag har redan nämnt det innan att det är en typ av ordlek på manhu som betyder vad är det för något. Så vad de kallar det här brödet, de kallar det för vad är det för något brödet. Alltså okej, typ som att Moses, kan du ge mig lite av det där? Vad är det för något brödet? Okej, mannat. Det liknade korianderfrö, det var vitt och smakade som honungskaka. Okej, pausa nu där för en sekund. Honungskakor. Honungskakor.
kakor. I sin ursprungliga kontext, vad hade det då betytt? Varför smakade mannat som honung? Så tänk bara på kontexten i Exodus. Vart färdas de? Till landet som flödar av mjölk och honung. Tillbaka i Exodus 3 så är det så som Gud beskriver det förlovade landet Kanaan för Moses. Så genom att ge mannat en smak av honung, vad säger då Gud till sitt folk? Han säger, lita på mig. Jag kommer att föra er hem. Jag kommer att föra er till landet som flödar med mjölk och honung. Och som en garanti för det löftet så ska jag ge er en liten försmak av det förlovade landet. Jag vet att ni är i öknen nu. Jag vet att det är varmt och att ni frestas och prövas. Och att ni är trötta och slitna. Och att ni längtar efter att gå tillbaka till Egypten. Vilket alltid är en frestelse i det andliga livet, eller hur? Att titta tillbaka och tänka att det var enklare då. Längtan att gå tillbaka till Egypten. Men Gud säger, titta inte tillbaka. Titta framåt. Titta mot det förlovade landet. Jag ska föra er till landet som flödar med mjölk och honung. Och som ett bevis på det och som ett löfte så ska jag ge er en liten försmak av det. I mannat. Vi läser andra Moseboken kapitel 16 vers 32. Moses sa att Herren har gett denna befallning. Spara en omer av detta genom alla släktled. Så att era efterkommande får se. Häng med där. Får se det bröd som jag gav er att äta i öknen. När jag förde er ut ur Egypten. Och Moses sa det till Aaron. Ta ett kärl och lägg en omer manna i det. Ställ det inför Herren. Och sparade genom vadå? Alla släktled. Aaron gjorde som Herren hade befallt Mose. Han ställde kärlet framför förbundstecknet. Och förbundstecknet kommer vara ett av namnen som de kommer att använda för arken och förbundet av stentavlorna med de 10 budorden som var i arken. Han ställde kärlet framför förbundstecknet, ett annat ord för arken. Så israeliterna åt manna i 40 år tills de kom till bebott land. De åt manna tills de nådde gränsen till Kanaan. Okej, så nu stannar vi där. Lägg märke till något mystiskt. De tar ett kärl med detta mirakulösa bröd. Och de kommer att placera det i tabernaklet. I helgedomen. Låter detta bekant för er katoliker? Låt oss ta ett kärl med ett speciellt bröd och ställa det i helgedomen på den mest heliga platsen i tabernaklet. Vartifrån får ni katoliker dessa märkliga traditioner ifrån? Vartifrån får ni era konstiga sätt att göra saker på? Och det är ifrån Gamla testamentet, okej? Och om det är någon då som inte känner till det här, om kanske protestanter eller nya i tron som lyssnar, så det här är exakt vad katoliker gör än idag med eukaristin, att de förvarar eukaristin i tabernaklet. Men jag kommer förklara det här lite mer, ni kommer fatta. Så det är vårt sätt att säga att eukaristin är det nya mannat från himlen. För lägg märke till att de fick inte bara brödet för att äta det. Okej, de placerade brödet i ett kärl så att de kunde se det. Så att de kunde titta på det. Så att det var ett visuellt tecken på Guds försyn. Så att de kan minnas vad han har gjort för dem och hur han försåg dem med allt de behövde. Eller hur? Och detta är betydelsefullt återigen för att det pekar framåt mot eukaristin och framförallt också mot vad då? Eukaristisk tillbedjan, eller vad vi också kallar för sakramental tillbedjan. Och för er som inte känner till det, då är det oftast att man sitter en timme som katoliker framför det hela sakramentet och tittar på eukaristin på brödet och bara sitter och är i Guds närvaro.
Så jag vet inte hur det är med er, men ni kanske minns att det var några debatter om eukaristisk tillbedjan vid 80- och 90-talet ända till tidigt 2000-tal. Och vissa teologer sa att eukaristisk tillbedjan är en utveckling från medeltiden och att vi inte borde göra det, för om eukaristin är bröd så ges bröd för att ätas och inte för att tittas på. Det finns faktiskt några uppsatser som har skrivits med det som huvudargumentet. Du tittar inte på bröd utan du äter bröd. Och ja, det är ju sant när det gäller vanligt bröd, men inte heligt bröd. Redan i gamla testament så befaller Gud sitt folk både att äta mannat och att titta på det, för att de ska minnas och påminnas om hans förbunds kärlek. Ser ni kopplingen där? Väldigt, väldigt intressant. Och det är också betydelsefullt, för det säger oss också i den sista versen att mannat var ett temporärt mirakel. Det varade bara i 40 år under deras resa genom öknen. I Josua-boken kapitel 5, sen när de väl kommer fram till det förlovade landet och de korsar Jordanfloden, gissa vad som då händer med mannat. Det försvinner, det slutar komma, för när de har kommit till landet som flödar med mjölk och honung så behöver de ju inte längre tecknet på det förlovade landet. De behöver inte längre löftet om mjölken och honungen i det förlovade landet. Så mannat försvinner, det är ett temporärt mirakel. Så de får ta emot varje dag under de 40 åren. Så återigen, om mannat är en prefiguration av eukaristin, så är det betydelsefullt för oss också. Så återigen, om mannat är en prefiguration av eukaristin, så är det betydelsefullt för oss också. För vår resa mot det himmelska förlovande landet, så är vår resa i det här livet. Och det är under vår vandring och resa som vi får ta emot mannat, eller hur? Men när vi till slut kommer fram till det himmelska förlovade landet, vad kommer då att hända med sakramentet eukaristin? Det kommer att försvinna, eller hur? För vi kommer fram till Kristi härlighet i sin fullhet, till hans himmelska härlighet. Så det kan vara bra att påpeka för alla katoliker som lyssnar att när ni står framför Jesus vid er egen uppståndelse och ni står framför den uppståndne Kristus, så gör mig en tjänst och säg inte: hej Jesus, vart är eukaristin? Vart är tabernaklet? Vart är mässan? Nej, du har missat poängen. Alltså, det var det jordiska tecknet som pekade mot den fullbordade himmelska verkligheten av Jesus och hans härlighet. Hänger ni med i distinktionen där? Du behöver inte längre en skylt som pekar dig emot Liseberg när du har nått fram till Liseberg och sitter i Balder, okej? För den ultimata verkligheten har kommit, och skylten var ett tecken, ett sakrament, ett förebådande på vägen dit. Så är det. Det var så mannat funkade också. Det försvann när de till slut kom fram till målet, det förlovade landet som flödade med mjölk och honung. Så då ska vi sammanfatta lite översiktligt här: mannat från himmelen med Jesus, det himmelska brödet i eukaristin typologin. Nummer 1, mannat i öknen förser Guds folk med vad de behöver på resan för att nå det förlovade landet. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin, förser Guds folk med vad de behöver på resan för att nå det förlovade landet. Mannat i öknen, nummer 2, dubbelmirakel, bröd på morgonen, kött på kvällen, brödet blir kött. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin, mirakulöst, bröd blir till kött. Mannat i öknen, nummer 3, kommer ifrån himlen. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin, kommer från himlen. Mannat i öknen nummer 4, utan miraklet hade Guds folk inte klarat sig till det förlovade landet. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin, utan miraklet klarar sig inte Guds folk till det himmelska förlovade landet. Nummer 5, mannat i öknen smakade honung, försmak på det förlovade landet. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin, försmak på återuppståndelsen, Kristi återuppståndna kropp.
Mannat i öknen nummer 6. Mannat förvaras i och framför tabernaklet för att israeliterna ska titta på det. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin nummer 6. Eukaristin förvaras i och framför tabernaklet för att Guds folk ska titta på det. Nummer 7. Guds tabernakel var ett tecken att Gud var med sitt folk. Det var framför tabernaklet de tillbad Gud. När förbundsarken försvann så väntade israeliterna på att den skulle komma tillbaka för att återigen visa att Gud nu var med sitt folk. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin nummer 7. Guds tabernakel är ett tecken att Gud är med sitt folk. Jesus, alltså Gud, fysiskt närvarande i brödet, är nu återigen med sitt folk. Det är framför tabernaklet vi tillber Gud. Mannat i öknen nummer 8 skulle sparas genom alla släktled i tabernaklet för att tittas på. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin uppfyller löftet att det skulle sparas i tabernaklet genom alla släktled för att tittas på. Mannat i öknen nummer 9 sist försvinner efter de nått det förlovade landet. Jesus, det himmelska brödet, eukaristin nummer 9 försvinner efter vi når det förlovade landet. När vi ser Jesus till slut i sin fulla härlighet. Så då tar vi en paus här nu och lyssnar ni i grupp så, om ni vill diskutera, eller om du lyssnar själv om du vill reflektera och återgå till del 2 vid en senare tillfälle när du har tid, så kan du göra det. Vi kommer pausa i 10 sekunder nu, så kommer vi börja del 2 här alldeles strax. Okej, då börjar del 2, vatten från klippan. I Exodus kapitel 17 så har vi ännu en historia av att folket klagar och ännu ett mirakel i respons till det klagandet. Och på vissa sätt så är det lika betydelsefullt som mannat för att förstå eukaristin. Även om vi kanske inte först ser kopplingarna lika lätt. Så låt oss gå tillbaka och titta på historierna i Exodus kapitel 17, vers 1-7. Här börjar folket att klaga igen, så vi läser de här orden. Hela Israels menighet bröt upp från sin öknen och drog från lägerplats till lägerplats enligt de befallningar Herren gav. De slog läger i Refidim, men där fanns inget vatten att dricka för folket. Pausa där. Jag vet inte hur många av er som har varit i det heliga landet, men det kan bli riktigt varmt nere i de sydliga delarna. Det kan bli så varmt som 50 grader, så man kan konstatera att när man är ute i öknen och det är så varmt så är vatten essentiellt. Så man kan faktiskt sympatisera lite med israeliterna här, att de börjar att bli sura och klaga, att deras sämsta sidor kommer fram här i den här varma, torra och tomma öknen. Så de klagar för att de är törstiga. Så i vers 2 läser vi: då anklagade de Moses och krävde att han skulle skaffa dem vatten. Varför anklagar ni mig, frågade Moses, varför sätter ni Herren på prov? Men eftersom de var törstiga, knotade. Och där har vi det där språket igen, knotade, klagade. Kom ihåg det, för att vi ska återkomma till det när vi tittar på Johannes kapitel 6. För det språket kommer att återkomma där igen. Det betyder att klaga mot Herren. Okej. Men eftersom de var törstiga, knotade de mot Mose och sade: varför har du fört oss ut ur Egypten? Vill du att vi själva och våra barn och våra boskap ska dö av törst? Så de klagar inte bara här nu, utan de tror att Moses till och med har onda motiv emot dem nu. Att du har fört oss ut hit för att döda oss. Vers 4. Då ropade Moses till Herren: vad ska jag göra med detta folk? Snart stenar de mig. Herren sa till honom: gå framför folket med några av de äldste i Israel och ta med dig den stav som du hade då du slog på Nilen. Jag kommer att stå framför dig på klippan vid Horeb. Vi pausar där. Var är Horeb? Det är det andra namnet för berget Sinai. Okay, så Horeb och Sinai är samma berg. Så de kommer till berget Sinai och Gud säger
Stå på klippan vid Horeb och ta staven som du slog Nilen med, och du ska, detta är vers 6, du ska slå på klippan och då kommer det vatten ur den så att folket får dricka. Moses gjorde så inför de äldste i Israel och platsen fick namnet Massa eller Meriba. Och om du tittar på fotnoterna i din bibel så märker du förmodligen att det står att Massa betyder bevis eller test. Så de sätter Herren på prov, och Meriba betyder påstående eller argument, att de var motstridiga mot Herren. Eftersom israeliterna hade anklagat Mose där och hade satt Herren på prov och sagt, finns Herren ibland oss eller inte? Okej, så vi pausar här. Så här har vi den här historien med Moses när han förser Israels folk med vatten från klippan vid Horeb. Och vid första anblicken så verkar detta bara vara ett mirakel för att förse deras kroppsliga behov. För de måste ju dricka, eller hur? Speciellt om du är ute i öknen och det är 50 grader varmt. Så i sin historiska kontext så är det ett exempel på hur israeliterna ofta klagade på Gud. De litar inte på honom, så Gud förser dem med det här mirakulösa vattnet från klippan till dem. Men typologiskt sett, i den andliga innebörden av texten, så hittar vi faktiskt i det nya testamentet en tolkning på det här som kopplar ihop det med eukaristin, som kopplar ihop det med Kristus. Och detta hittar vi i den heliga Paulus skrifter i första Korintierbrevet kapitel 10. Så om du håller kvar ett finger i Exodus kapitel 17 och bläddrar till första Korintierbrevet bara för en stund, så kommer du att se något intressant. Den heliga Paulus känner till historien om uttåget ur Egypten väldigt, väldigt väl. Och i hans brev till församlingen i Korint så försöker han att katechisera dem, undervisa dem om varför de inte skulle gå till hedningarnas tempel för att äta offren där eller dricka drycksoffren där. Så han går tillbaka till Exodus för att förklara den kristna läran. Så i första Korintierbrevet så går han tillbaka till Exodus för att förklara den kristna läran om den eukaristiska kommunionen, som vi såg i avsnitt 1 av bibelstudien. Och han säger dessa väldigt märkliga ord i första Korintierbrevet kapitel 10 vers 1-5. Lyssna vad han säger till kyrkan i Korint. Jag vill att ni ska ha kunskap om detta, bröder. Våra fäder, alltså våra förfäder, hade alla molnet över sig och gick alla genom havet. Alla blev de döpta i molnet och i havet till gemenskap med Mose. Alla åt de samma andliga mat. Alla drack de samma andliga dryck. De drack ur en andlig klippa som följde dem. Och den klippan var Kristus. Pausa där. Det är en märklig läsning och tolkning av andra Mosebokens Exodus, eller hur? Det är lite som det jag pratade om innan, att vi går på mässan, prästen håller upp hostian, brödet och säger se Guds lamm, och vi tänker inte ens på det. Uppenbarligen så antar Paulus någonting här. För när vi tänker på Jesus och vi tänker på det gamla testamentet, så tenderar vi inte att tänka på honom primärt som en klippa. Vad menar Paulus här? Att klippan var Kristus? Och vad pratar han vidare om sen, att de alla åt samma andliga mat? Det är ju uppenbarligen en referens till andra Moseboken kapitel 16, till mannat. Och sen säger han att de alla drack samma andliga dryck. Och då pratar han om Exodus kapitel 17, om vattnet från klippan vid Horeb. Men vad får honom att tänka och säga att klippan var Kristus? Det är en märklig tolkning, och jag minns att jag tänkte när jag först läste Nya Testamentet att Paulus nog tog i lite här, att han verkligen sträckte sig lite väl långt i sin typologiska tolkning. Men saken är ju den att
När du tror att någon av författarna till det nya testamentet har missat något, så är det förmodligen du som har missat något. Okej? Okay? Men jag var så ny och färsk där, och då så jag fattade inte riktigt vad som hände här. Men jag tror att nyckeln här inte ligger bara i Exodus kapitel 17. Men vi måste kolla på den andra historien om klippan i det gamla testamentet. För lägg märke till att de drack ur en andlig klippa som följde dem. Och den klippan var Kristus. Så vad menar han där? Han menar att det var en stor sten som rullade bakom israeliterna med dem hela vägen i öknen i 40 år. Nej, jag tror inte det är det han menar. Jag tror istället att han inser och förstår, för att han är en rabbin, han kan skriften, att det är två historier om klippan i det gamla testamentet, såklart. Den första är i Exodus kapitel 17 vid berget Sinai. Den andra är i fjärde Moseboken kapitel 20 längre fram på deras resa mot det förlovade landet. Det är två historier som vi måste titta på för att förstå den helige Paulus tolkning. Så om du bläddrar med mig till fjärde Moseboken kapitel 20, så låt oss titta på den andra historien om klippan bara en liten stund. Så tror jag att vi kan lägga klart hela pusslet från vattnet från klippan i första Korintierbrevet som Paulus pratar om. Så i fjärde Moseboken, vilken är en av de minst lästa böckerna i det gamla testamentet. Men fjärde Moseboken är faktiskt en fantastisk bok, och på hebreiska så kallar judarna den för In the Wilderness. Okay? I vildmarken, i öknen. Bamidbar på hebreiska. För det är ju historien om hur israeliterna reste vidare från berget Sinai och började resa genom vildmarken för att ta sig till det förlovade landet. Så i fjärde Moseboken kapitel 20 vers 2 till 13 så läser vi om den andra klippa historien. Och detta är vad vi hör. Men menigheten led brist på vatten. Paus. Så de är ju inte vid berget Sinai längre, utan de färdas genom vildmarken och de stannar vid Kadesh. Detta är efter att Miriam dör. Så i vers här ett hör vi att men menigheten led brist på vatten. Så de gjorde ju vad de gillar att göra. De samlades kring Mose och vem då? Aaron. Så de återupprepar sitt uppror igen, precis som första gången. Folket anklagade Mose och sade: om vi ändå hade fått dö när våra bröder dog inför Herren, varför har ni fört Herrens församling till den här öknen där både vi och vår boskap går under? Lägg märke till återigen deras bekymmer för sitt boskap. De fortsätter att prata om sitt boskap. Varför har ni fört oss ut ur Egypten och tagit oss till detta eländiga ställe? Här växer varken säd eller fikon eller druvor eller granatäpplen, och här finns inget vatten att dricka. Så här har vi samma problem igen. Men det är längre fram på resan, efter att Miriam har dött, långt efter att de har lämnat berget Sinai, så de får slut på vatten igen. Och i vers 6 så säger skriften: Mose och Aaron lämnade då församlingen och gick till uppenbarelsetältet, och det är tabernaklet som vi ska titta på i vår nästa bibelstudie. Gick till uppenbarelsetältets, tabernaklets ingång, där de föll ner på sina ansikten. Då visade sig Herrens härlighet för dem. Herren talade till Moses: ta staven och kalla samman menigheten. Du och din bror Aaron, ni ska tala till klippan i deras åsyn. Då kommer den att ge ifrån sig vatten. Så skaffar du fram vatten åt dem ur klippan och ger menigheten och boskapen att dricka. Och ni ser, Gud älskar korna också.
han vill att de ska ha och få sitt vatten med. Moses tog staven som låg inför Herren så som han hade blivit befall, och Mose och Aaron samlade församlingen framför klippan, och Moses sa det till dem, och jag älskar det här helt ärligt. Hör på upprorsmän, tänker en predikan som börjar så på mässan. Hör på upprorsmän, kan vi skaffa fram vatten åt er ur den här klippan? Så lyfte Moses handen och slog 2 gånger med staven mot klippan. Vattnet forsade fram och både menigheten och boskapen fick dricka. Och sen hände något fantastiskt i vers 12. Så reagerar Herren på Moses handling och säger så här. Men Herren sade till Mose och Aaron, ni litade inte på mig och höll mig inte helig inför israeliterna. Därför kommer ni inte att föra denna församling in i det land som jag har gett dem. Wow. Vad hände precis? Moses har blivit straffad av Gud och kommer inte att tillåtas att föra folket till det förlovade landet. Gud har dömt Moses att dö utanför det förlovade landet. Och om du känner till resten av historien när vi kommer till 5:e Moseboken, vad händer? Han går precis till gränsen till det förlovade landet. Moses går sedan upp för berget Nebo och han får titta på det förlovade landet därifrån. Och sen dör han. En mystisk död, eller hur? Så hela anledningen till att han själv inte får gå dit efter 40 år av att ha slitit med detta motsträviga, ni vet, knotande, klagande folk som ville stena honom, döma honom till döden, göra uppror mot honom. Alla dessa år han utstår allt detta, så får han inte gå in i det förlovade landet för att han slog till klippan med sin stav 2 gånger. Verkar det inte lite som att Gud överreagerar här? Man vill nästan säga lite till Herren, ha lite förbarmande över honom. Varför får inte Moses gå in i det förlovade landet? Jag tror att i den ursprungliga kontexten, den historiska kontexten, så ger texten oss faktiskt en ledtråd. Ni litade inte på mig. Och det är något, att det är något slags förfall i Moses tro här när han slår klippan. Och vad är det för brist i tro? Man måste kolla på texten riktigt noga, för om du gör det så kommer du att märka i vers 8 så var Guds befallning att Moses skulle vadå? Tala till klippan och vattnet skulle komma fram. Så tala till klippan, vilket är lite märkligt, och Moses lyder inte, eller hur? Så varför talar han inte till klippan? Och vissa forskare har sagt det för att han är arg, eller hur? Så att han i sin ilska slår till klippan istället för att tala till den. Men det är inte vad texten säger. Texten säger att han inte trodde, att han inte litade. Och det får mig att tro att Moses här tror att han själv måste göra någonting. Att han måste slå till klippan. Att han måste använda sin egen kraft och styrka för att få vattnet att sippra fram. Så han litar inte på Gud, och på grund av hans brist på tro så får han inte gå in i det förlovade landet. Blir det begripligt? Hänger ni med? Så jag tror att det är den grundläggande innebörden i kontexten i Exodus. Hur som helst, jag tror att den helige Paulus ser lite mer här. För den helige Paulus ser klippan som en typ av Kristus, eller hur? Han säger att klippan som följde dem var Kristus. Så om Paulus har rätt, så finns det till och med en djupare innebörd i Moses och hans olydnad och brist på tro. För att om klippan är Kristus, då kommer nästa fråga. När blev Kristus, klippan, slagen? När flödade vattnet från klippan, Kristus?
på Golgata. I Johannes kapitel 19, när Kristus ger upp sin ande, när han är på korset och han säger att det är fullbordat, och efter hans död så kommer soldaterna, och för att tillfredsställa, för att säkerhetsställa att han är död, så spetsar de hans sida med ett spjut. Och direkt så rinner det fram, som Johannes säger, blod och vatten. Vi läser, utan en av soldaterna stack upp sidan på honom med sin lans, och då kom det ut blod och vatten. Blod och vatten som flödar fram från Kristus sida, klippan, eller hur? Och vi kommer att återkomma till det här lite senare, men ni förstår den grundläggande poängen här. Så om det är korrekt, så tänk på det här för en sekund. Om Kristus är klippan och korsfästelsen är när han blir slagen så att vatten flödar fram, hur många gånger ska han då bli slagen? Hur många gånger blir Kristus offrad? En gång. Han blir offrad en gång. Han blir slagen en gång. Och vattnet flödar fram efter det. Om vattnet och blodet ska flöda fram från hans sida, vad behöver du då? Tänk på det. Ta din stav, staven av prästerskapet, och säg bara orden. Tala till klippan och vattnet kommer att flöda fram. Och det är det som händer varje gång som prästen firar eukaristin. Han talar orden och vattnet flödar fram från Jesus sida. Blodet flödar fram i kalken i eukaristin. För Kristus klippan blir bara slagen en gång. Det är bara ett offer av Jesus från Nazaret. Det finns bara ett Golgata. Mässan är inte ett till offer där Kristus korsfäst igen. Mässan är inte ett till offer där Kristus slås igen. Det är det enda eviga offret som görs tillgängligt för oss genom kraften av ordet. Att prästen talar orden. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Och blodet flödar fram från den korsfäste Jesus. Gud ber Mose att slå klippan i Exodus en gång för att vattnet ska komma fram. Men andra gången i femte Moseboken ska han bara tala till klippan och den ska ge sitt vatten. Kristus slås en gång och sen räcker det att prästen talar orden och Kristus klippan ger blod och vatten. Förstår ni? Så varför då är Gud så arg på Moses? För att han strulade till hans typologi. Snälla Moses, jag försöker göra typologi här. Och nu förstörde du allting. Eller hur? Ursäkta, jag var tvungen att skämta lite. Det är lite krasst, men ni förstår idén, eller hur? I sin brist på tro, till skillnad från Abraham, eller hur? Så, vadå? Han fördunklade tecknet på klippan som flödade vatten till israeliterna för att släcka deras törst på vägen till det förlovade landet som fullbordas i Kristus klippan, som ger oss blod och vatten för att släcka vår törst på vägen mot det himmelska förlovade landet. Och du behöver inte ta mitt ord för det. Jag ska ge
ett citat från den heliga Ambrose av Milan. Väldigt känd, väldigt tidig kyrkofader som faktiskt spelade en nyckelroll i att omvända och konvertera Sant Augustinus. Och detta är vad den heliga Saint Ambrose hade att säga om klippan och Moses och den kristna eukaristin. Så detta är från sent 400-tal. Detta är en riktigt, riktigt tidig skrift från Saint Ambrose om sakramenten. Så han katekesundervisar de tidiga kristna om sakramenten. Så detta är vad vi läser. Vad lär vi oss av den typ som förebildades på Moses tid? Att när judarnas folk törstade och knotade för att de inte hade vatten bad Gud Moses slå till klippan med sin stav. Han slog i klippan och klippan hällde ut en flod av vatten. Som aposteln säger, de drack ur en andlig klippa så följde dem och den klippan var Kristus. Första Korinthierbrevet kapitel 10, vers 4. Dricker du också så att Kristus kan följa dig? Du ser mysteriet. Moses är profeten, staven är Guds ord. Prästen slår klippan med Guds ord. Vattnet rinner och Guds folk dricker och prästen rör vid bägaren och vattnet strömmar in i bägaren och strömmar fram till evigt liv. Så återigen, jag bara stjäl allt det här från de tidiga kyrkofäderna. Det finns inget nytt under solen här. Det här är den kristna tron. Detta är katekesundervisningen som går hela vägen tillbaka till apostlarna själva. Det är så här de läste Bibeln. De såg inte eukaristin, inte bara i Nya Testamentet utan också i det gamla testamentet. Och Jesus Kristus är frälsningens klippa. Och från honom flödar vattnet som tvättar hans brud vid dopet och blodet som matar henne i den heliga eukaristin. Och ända tills än idag i mässan, som ni vet, vad gör prästen? Lyssna nu. Det är inte bara vin som vi tar emot, utan det är en blandning av vattnet och vinet. Okej. Så avslutningsvis så ska jag berätta för er en till sak, och detta är inte från katolsk tradition utan från forntida judisk tradition. Och jag har inte ett exakt citat, men jag kommer ändå säga det för att jag tycker om er. Okej. Det är fascinerande, för när du läser de allra första rabbinska kommentarerna på andra Moseboken, alltså Exodus. Och en av de allra äldsta kallas Midrash Rabba. Och Midrash betyder tolkning och Rabba betyder stor, djup, bra. Så den stora, djupa tolkningen ungefär, lite lättare på engelska, the great interpretation. Så. Och rabbinerna skrev dessa kommentarer till böckerna, första, andra, tredje, fjärde och femte Moseboken. Och intressant nog att i rabbinsk tradition så säger de faktiskt att när Moses slog klippan så var det inte bara vatten som flödade, utan det var också blod. De säger att det var både blod och vatten som flödade fram i den judiska traditionen, Midrash Rabba. Och anledningen till att jag tar upp det är för att jag kan inte hjälpa att undra om den helige Paulus, just som en rabbin, är bekant med den traditionen. För den fanns långt innan Paulus levde. Och det hjälper honom att se, att det skulle hjälpa honom att se den kopplingen mellan klippan och eukaristin. Mellan klippan och Jesus offer. Vi kan inte bevisa det, men det är en intressant tradition från forntidens rabbiner. Så avslutningsvis då, vad är det som vi lär oss? Vad är betydelsen av mannat? Vad är betydelsen med vattnet från klippan? Överallt annat så vill jag föreslå för dig att det som det visar oss är att eukaristin som uppfyllandet av dessa prefigurationer är inte en vanlig enkel måltid. Det är inte bara en enkel symbol. Det är mirakulöst. Okej, det är mirakulöst. Som vi ska se när vi kommer till livets bröd-diskursen med Jesus i Johannes kapitel 6. Där han själv kommer att jämföra eukaristin som han kommer att ge
när han jämför det till mannat. Och det gamla mannat, om det gamla mannat från himlen var mirakulöst, kan det nya mannat då bara vara en symbol? Om det gamla vattnet från klippan var mirakulöst, kan då den nya övernaturliga drycken av eukaristin bara vara en symbol? Nej, för det skulle i så fall göra det gamla mannat och det gamla vattnet större än det nya. Och om du kan typologi så vet du att gamla testamentliga prefigurationer aldrig är större än sina nya testamentliga uppfyllelser. Detta är tecken som Gud har gett oss i skriften för att visa oss att eukaristin är mirakulös bröd från himlen. Det är det nya mannat av det nya förbundet. Och vi kommer att placera det mannat i ett tabernakel så att vi också kan titta på det och minnas. Hoppas vi ses i nästa avsnitt. Kristi frid vare med dig. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.